Hej och välkomna till en liten video vi gör tillsammans med Smarta. Och de kan ju ekonomi och då vill vi passa på att göra lite ekonomitips för gaming, CS. Och vem bättre att ta med då än Vuggo? Hallå! Tjena, hur är läget? Det är bra, hur är det med det? Det är bara fint. Ja, du har ju ändå varit lite coach och sånt där. Typ vunnit någon major eller så. En och annan. En och annan. Så om... Man tänker ändå att du ska ha lite koll på ekonomin i spelet. Mm. Trots att det faktiskt förändrades från att du slutade vara coach. Ja, de gjorde en förändring där med hur första lossbonusen fungerade. Och det, ekonomisystemet är väl lite snällare nu än vad det var då. Man blev lite hårdare straffad av ekonomiska beslut man tar i spelet. Förr jämfört med nu. Mm. Men principen är densamma, såklart. Och det här, alltså just det där, det, man snackar ju nästan fortfarande om nya pengasystemet. Även om det var det 2018 eller 2019 det hände, så det är ett tag sedan. Jo, det är länge sedan nu. Mm. Men det är ju fortfarande här lite klurigt. Om vi kollar typ nu, meta nu, så man köper ju alltid andra rundan. Vare sig man förlorar eller inte. Varför? Jag tänkte säga att man kan ta mer risker nu än tidigare. Men det är helt enkelt innan så var det väldigt, förlåt för engelsk term, men det är ju liksom high risk, high reward mycket på den typen av plays man gjorde för. Men det är inte lika straffbart längre att köpa andra rundan. Den andra rundan blir ju mer på samma villkor. Oftast så är det ju terroristerna som vill köpa den andra rundan. Och ett halvköp för terroristerna kan vara likvärdigt och ibland till och med bättre än köpet som CT kommer att ha råd med, trots att de har vunnit pistolrundan. Och så är det inte lika farligt, det är inte lika stor risk att köpa det. Men jag tror att grundtanken där är att du kan, det är faktiskt ett helt okej köp du kan göra. Du ställer dig ganska likvärdigt med CT i det fallet. Så om vi tänker en vanlig casual-spelare som kör lite matchmaking, e-sportal, face it. Skulle du säga, om vi bara tar ett helt vanligt scenario, eller liksom nästan alla scenarior i ett. Är det rätt att köpa andra rundan? Oj, det är ju jättesvårt att bulka in sådär. Men jag tycker, för att ge det till viss kontext, det viktigaste man ska tänka på, det är det första halvlek, då tycker jag att du nästan alltid kan göra det. Du vill komma in i matchen tidigt, du vill vara med från början. Och har du precis tappat pistolen, då finns det ingen anledning till att inte göra det. Om du känner att läget finns där. Den lilla risken kan du ta. Därför att chansen att komma tillbaka in i matchen, vända det till 1-1 och dessutom ha bollen i dina händer. Det är nästan alltid värt det. Däremot så ska jag säga, om det är andra halvlek och du har en trygg ledning, en ganska så stor ledning, då tycker jag att då kan du lika gärna hålla på och spela det safe. Sen finns det 100 andra olika scenarion där du kan argumentera för det ena eller det andra. Men jag tycker att som en tumregel, så här, första halvlek, gör det alltid. Så att du kan komma tillbaka in i matchen. Andra halvlek, gör det nästan alltid. Om du inte har en riktigt stor ledning och bara kan spela det safe. Mm. Det finns lite andra grejer man märker i CS. Är att proffsen ofta köper ner till 2000 när de har förlorat ett runda eller de ska ha en echo. Så man kan ha till 2000. Varför är det just den gränsen? Ja, men om du har förlorat ett par runder i rad, det beror lite på hur din lossbonus ser ut. Men den ökar med 500 för varje, mellan 1900 upp till 3400. Och för att få ett helt okej, eller för lägsta möjliga köp, så behöver du ungefär 4000. Då har du råd med ett vapen, en armor, vare sig det är lätt armor eller tung armor, och så någon granat till. Och det är oftast ett helt okej köp, särskilt på T-sidan där du inte är lika du behöver inte granater lika hårt. Så 4000 kommer undan och kan spela en vettig runda av. Och lossbonusen, det beror ju som sagt på lite hur många runder du har förlorat i rad, men lossbonusen är väl vanligt att den ligger kring 2-2-5 ungefär, om inte något lag har dominerat en match eller inte, så att det är mycket back and forth, så att man alltid ligger på 1-9, eller att dominans åt andra hållet, att ett lag sitter och pumpar in 3 och 4 varje runda. Men det brukar ligga någonstans kring 2-2500 ungefär. Och då är 2000 alltid en bra benchmark, för att då har de flesta i laget ett tillräckligt bra köp för att kunna ta sig igenom nästa runda.
När du kollar både proffs och kanske lite mindre skillade spelare, finns det något vanligt misstag du ser folk göra när det kommer till ekonomin i CS? Jag tycker att det största problemet som man ser både på amatörnivå och proffsnivå och allt där mittemellan, det är den enkla grejen att folk tänker bara ett steg. De tänker, precis som du sa, det är 2000 för att då har man råd nästa. Okej då, men om vi förlorar den, hur ser det ut rundan efter det? Folk tänker alldeles för kort i det fallet. De tänker hur det ser ut rundan som ska spelas nu och nästa runda, men inte längre än så. Och det är någonting som till och med proffslagen har problem med. Jag tycker inte att man har ett tydligt konsekvenstänk för att tänka längre än så. Vilket man borde definitivt göra i det ekonomiska spelet i CS. Du borde tänka på, är det 5 rundor kvar på halvleken? Räkna bakifrån. Okej, hur mycket behöver vi förra året sista rundan och så vidare. Istället för att bara titta så i stunden. Om vi kollar på att liksom spara vapen. Det är ju något man gör. Spara pengar är bra i verkligheten också. Vad finns det några tydliga regler man kan liksom gå efter där när det kommer till att spara vapen? Också svårt beroende på situationen, men en tumregel är att alltså är det en jämn och tight match då, där liksom lagen tradar fram och tillbaks rundor, då kommer ekonomin vara ganska låg för båda lagen. Då kan det nästan, som T så är det som sagt, det är alltid billigare att spela terrorist än CT, och då kan det alltid vara värt att istället för att spara ett vapen, om du får med dig ett CT-vapen, liksom säga att du dödar en CT och sen dör. Då kan det vara en okej trade för att CT drabbas mer av det. Det är dyrare för CT att liksom stacka upp på alla nya vapen igen. Har du en dominant ledning, då kan det finnas en anledning till att fortfarande gå för det för att visa. Då behöver inte det ekonomiska spelet spelas in så hårt, utan då är det mer en självförtroendegrej att han fortsätter köra för det. Han kör liksom. Det kan sätta hjärnspöken i motståndarlaget att han oavsett vad så kommer den här spelaren alltid jaga mig liksom. Men ur ett rent ekonomiskt perspektiv, det är mer värt att spara vapen som CT eftersom det är dyrare än T. Och är det tajta matcher så kanske det då också blir mer viktigt för CT att hålla i vapnen än vad det är för terroristerna. När man har sett dig i sändningar eller när vi har jobbat tillsammans så har du också ofta varit väldigt hård på att lag forcar lite för mycket och att de borde köra mer rena ekos. Trots det så var ju du ändå i det laget som gjorde forceköp till det kanske mest populära och var också bäst på det. Hur ska man som en spelare tänka att när man ser proffsen forcar mycket, ska man, eller men man kanske vet att det är bäst att spara, hur ska man egentligen gå tillväga för att veta vad man ska göra själv? Det var många frågor i Ja. samma led där. Men den första egentligen, jag tycker definitivt att lag forcar för mycket. Och det är det som vi nuddade lite på några frågor sen helt enkelt, att de tänker inte ett steg till. De köper så att de har råd nästa, men kanske inte steget efter det. Och det stör mig lite grann att man inte blickar längre än så. Och sen så kan jag tycka att också att man forcar av fel anledning. Man kan inte köra en force-runda och spela på liksom individuell, som CT. Man forcar, man sätter 2 på B och 3 på A, håller sina vanliga positioner och tror att det ska funka. Utan när man forcar så vill jag att man ska ha en tydligare plan. Man kanske linar upp för att ha en bra popflash. Man har en känsla av att vad det är som inte funkat tidigare under halvleken och försöker countera så att man tar lite mer risker med det. Så att man kanske kan jämna ut oddsen i den där rundan. För uppenbarligen så har du ju sämre odds. Om du spelar exakt som du gjorde på vapenrundan, bara att du har sämre vapen, då är du inte i en god position att kamma hem det. Så du måste ha en plan med när du gör en force. Och för att bygga vidare på det så kan många force-rundor som jag tycker lag gör i modern CS just nu, är just frustration. De har ingen plan. De kanske förlorar en vapenrunda precis som de inte borde ha förlorat. Kanske en one on två där de gick bort sig. Vad det än må vara. Och så kommer det där direkt rundan efter. Man ser spelare X köper en deagle i ren frustration. Resten av laget följer efter. De har ingen plan med det. Så att forcebuys är inte fel om man har en tanke med det. Men det är alldeles för många forcebuys som görs i frustration utan att tänka efter.
utan att tänka två steg till. Det behövs bara mer genomtänkta force. Du sitter ju nu just nu i en relativt ny lägenhet. Har du liksom kunnat använda din kunskap om ekonomin i CS i verkligheten på något sätt? Jag skulle väl nästan säga att tvärtom, att man har en respekt för pengar i verkliga livet, då förstår man lättare hur man ska gå tillväga i CS också. Det är snarare tvärtom där, att om man är en person som ser till att inte bara ha en kul helg denna helgen och spendera alla sina pengar på biobesök, utekvällar, vad det än må vara, utan man vill ha kul nästa helg också och kanske helgen efter det. Och sen kanske man inte vill äta snabbmakaroner sista helgen i månaden. Om man tar det långsiktiga tänket och strukturerar upp och budgeterar upp, då tycker jag att man får en bättre förståelse för hur man borde tänka i CS också. Det känns ju som ett jättebra tips. Har du några andra tips om liksom, ja men, ekonomin som inte är CS utan hur man ska tänka sig kring sin personekonomi? Men jag tror att vår generation är ju väldigt duktiga på att vi är väldigt tech-savvy i det. Det kommer nya gadgets, det kommer nya telefoner, det kommer nytt grafikkort, oavsett vad det är. Så man blir liksom bombad med ny teknologi som man säger, det här behöver du. Och jag tror att det är väldigt lätt att sätta sig in i den situationen själv också. Att, after all, why shouldn't I? Man vill ha det där, man hittar ursäkter till sig själv i att unna sig saker. Och i en tid där väldigt mycket pengar spenderas på konsumeringsvaror och inte så mycket investeringsvaror, så har jag börjat anamma det faktiskt, att när jag ska köpa någonting, jag blir riktigt sugen. Till exempel nu, jag har en ny roll på mitt jobb nu, så jag sitter, det är väldigt mycket i mitt huvud, så jag sitter med ett litet anteckningsblock och skriver hur mycket som helst. Och så tänkte jag, ja, men då hade det varit nice med en sån där surfplatta eller ritplatta där jag kan ha alla anteckningar. Och då bara, nej, men jag köper en sån. Men så sa jag, okej. Det där impulsköpet, om jag bara, jag skriver det liksom där, jag skriver en mental notering att en sån vill jag ha. Och så kommer jag tillbaka till den punkten om en vecka eller 2 veckor och säger, vill jag fortfarande ha den här? Och så att jag under de 1-2 veckor liksom reflekterar över hur mycket skriver jag ner i blocket, hur mycket skulle det hjälpa mig om jag skulle ha en ritplatta istället. Så att man helt enkelt går ifrån impulsköpen i det att du tittar och utvärderar lite mer. Okej, är det här faktiskt någonting som skulle hjälpa mig? Är det här någonting jag behöver? Är det något jag vill ha? Och nu har jag faktiskt kommit till en situation att jag kommer nog inte köpa en. Det är ganska mycket pengar för en sån ritplatta om man vill ha den bra. Det funkar helt okej för mig att sitta och skriva ett vanligt hederligt block just nu. Så tack vare att jag inte bara klickade hem den där ritplattan, så har jag liksom tänkt en gång till. Är det här någonting jag verkligen vill ha just nu? Men det kliar i fingrarna. Man vill ha nya grejer. Man vill ha nya roliga grejer. Så är det. Hela tiden. Ja, och med sånt, lån är också en sån grej. Och med smarta kan man ju smarta sina lån och få ner månadskostnaden. Så först vill jag säga tack till dig, Vuggo, för att du ställde upp och gav lite ekonomitips till alla oss som inte är majorvinnare. Men också stort tack till Smarta som gjorde denna videon möjlig. Ha det bra allihopa. Hej!